Nästa lördag börjar julstämningen infinna sig. Men för Timmy Turner blir det här en jul han aldrig glömmer. I en helt ny film från Nickelodeon är det Crocker vs. Timmy. Elv vs. Fia. Och elak vs. snäll. Missa inte en fairly odd jul med premiär nästa lördag klockan 4. Bara på Nickelodeon. Det är dags för stora önskejulen på Nickelodeon. Och alla dina önskningar kommer att gå i uppfyllelse. Därför kommer Nickelodeon att visa dig Timmy Turners högsta önskningar under en hel eftermiddag med ett Fairly Odd Parents Marathon. Önskning efter önskning efter önskning efter önskning efter önskning. Fairly Odd Parents Marathonet. Nästa lördag och söndag med start klockan 11:30. Bara på Nickelodeon. Vi är strax tillbaka med Nickelodeon. Nu blir det reklam. Den stora önskejulen på Nickelodeon. Det är nu dags för paketutdelning. Gå in på nickelodeon.se och ta del av vår julkalender med Fairly Odd Parents. Varje ny dag kan du öppna ett paket och ha chansen att vinna grymma priser. Ytterligare information hittar du på nickelodeon.se. Nu blir det reklam. Vi är strax tillbaka med Nickelodeon. Det var reklamen. Nu kommer Nickelodeon.